Ja, just det, vi fick tandpåsar. Okej. Där var vi... Nej, var inte. Ska vi ta den här? Ja, slå igenom där så kollar vi läget. Är grönt. Ja. Någon av er som har ett quest? Nej, inget piss eller någonting kanske. Inget piss. Okej. Då tar vi upp sakta, men säkert. Mm, det är lite större också att det går så sakta och man blir ännu räddare då. Nej, man kan inte se vilka som är döda här eller? Jag hör något. Det kan vara en alien. Kan också vara en förvirrad ryss. Ja, är det här dusch och så? Eller? Jag behöver duscha. Eller är det bara lådor? Ja, det är bara lådor. Behöver du duscha eller? Nej, det är lugnt. Nej, som sagt, man kan inte se hur många som dödar. För i så fall skulle det vara kul att veta om vi typ är de enda kvar nu. Ja, men de måste ju komma efter oss. De ser att vi hänger ihop här. Den här hela kryokammare. Nu är det någon här. Han är där. Ja, jag tror det också. Ja. Vi luckar in på, vad står det? Active admins and moderators. Ah, okej. Okay. Ja, det var någon, en människa. Åh, han skjuter på oss ju. Men han tror ju väl att vi är... Varför skjuter han på oss här? Åh, jävlar, den är alien där! Okay. Alien bakom oss! Vi omringar det här hörnet här. Det här hörnet. Jag tar dörren. Fast det, ja, okej. Okay. Det är samma alien tror jag. Om du håller ventilationen, Kim. Eller vem det nu är som är i mitten så försöker vi... De skjuter på oss. Ja, men jag tror att de tror att vi är aliens. Ja, jag har dåligt med liv, va? Okej, håll dig. Han var en alien. Det var han, ja, okej. Okay. Ah, shit, jag måste äta också. Ahoho, jävlar, nej! Det... Vad dog du? Jag dogade. Jag är en... Nej, alla. Oh. Oj. Okej, det var bara vi tre kvar alltså. Good job, guys. Det var ganska episkt, var det? Ja, det var fint. High five, human. High five, humans. Alltså, gud, han är ju... Han har ju problem. Är det du som är deft? Ja, det är jag. Är du alien? Ja. Okej, mörda mig så jag blir alien. Jag sover nu. Nana. Nana. Nu jävlar, så, nu. You're a brood alien, för du är en människa, ja. Oh, hey, Tony, shit. Är det du som är Lukas? Ja, är det du som är du, Daphne? Ja. Okej, okay, sen här har vi Roy, Tony. Eller David menar. Är Rusty också en... Här, ta Rusty nu, fort. Ta Rusty nu när han sover. Ta Rusty, fort, han sover. Ät upp han! Ja. Det är så skönt på dem först. Nice. Ät inte upp mig, Kim, vad du än gör. Ät inte upp mig. Nej, jag lovar. Ät inte upp honom. Jag kan inte transforma nu. Åh nej. Oh, yeah. Vad gör du, Kim? Ät inte upp honom. Jag är mamma alien, var jag. Ja, nu är vi också en mamma alien. Kom, gänget. Vi går och... Excuse me, det där är Tony som är Lukas där. Och sen är det Kim. Lukas och Roy. Okay. Kim och så yes. Ja. Kom så hittar vi mat. Ja. Yeah. Mm. There might be food this way. Oh, jag ser food. Det är food. Wow, backa. Wow! Nej. Okej. Okay. Ah, han inte blir alien! Nej, inte jag heller. Han dödade oss allihopa. Hulle bulle! Hej hej! I'm shard. Jag vill inte säga men nu är det! I mitten och röjer här. Åh, jävlar. Nej, jag fick ut dit för. Tänkte vi inte för. Vem är det som är röd? Då är det som är röd. Yes. Oh! Come out wherever you are. Come out. Oh! Oh! Nej. Oh. Du höll på att mörda mig. Ja. Hej hej. Men nu tog du mina grejer. Ah, nej! Oh! Jävlar, tog du henne! Haha! Ja, typ. Wow! Ja. Yes. Kim. Mm? Bakom dig. Nej. Varför skulle jag? Fattar inte. Grejen. Jag bara springer runt i cirklar, för sånt tycker jag är kul.
Men jag har sprungit runt den här byggnaden och andra byggnaden. Åh. Oh. Hej Tony. Jo man. Oh. Här är en lapp. Så. Holy f***. Okej. Here comes Lendy Kim, here comes the fuck. Here comes Lendy Kim too. Vi går och snackar med Slendy och ser om han har åsikt om det hela. Jag har hittat en dörr. Åh, här inne har inte varit. Nej, de slås upp ibland. Holy f***. Den här tycker jag är läskig, den bilden. Mm, Half-Life. Ja, jag är hungrig. Är du hungrig? Ja. Jag åt förut.